Strands hembygdsförening vill tacka alla våra sponsorer för era bidrag. Tack vare er har vi kunnat förverkliga även detta projekt. Nytt plåttak och målningen av Solstrand. Det gamla plåttaket var ordentligt angripet av rost. För utsidan av huset behövde vi också få en ansiktslyftning. Solstrand blev skrapad och målad med en ny oljefärg. Under 10-15 år har flera olika projekt blivit utförda. Byte till 3 glasfönster, vävstugan på vinden, värmepannan gav upp, måste bytas med oljebrännare. Det går inte att söka starta den flera gånger i dygnet när det är kallt på vintern. Där fick vi vara tacksamma att ingenting frös sönder. Det var nära många gånger. Fullständiga köksrenoveringen och med de nya dam- och herrtoaletterna. Den renoveringen fordrade också sina många talkoarbetare. Köket var bokstavligt urblåst. Till och med golvet var utslängt. Resultatet helt fantastiskt. Jo, jag glömde en annan sak också, eller två. Nya vattenrör och kommunalt avlopp. Och Solstrands del i projekterna har varit lotterier, sångkvällar, kaffekokningar för olika tillställningar och talkoarbeten. Både ute och inne. Allt arbete ideellt. Till detta förverkligande av renoveringen har nu sponsorerna varit Finlands hembygdsförbund, Svenska kulturfonden, Larsmo kommun, Ögmoby samfälligheter, Ögmo jaktförening och Peder Sörenejdens andelsbank. Arbeten har utförts av Koskelas plåtslageri och Haralds målerifirma. Allan Nynäs har varit arbetsledare. Så därför, bästa inbjudna gäster, vill vi visa vår tacksamhet med kaffe och tårta. Håll till godo och varsågoda. Ska du ta väskan? Nej, ta mitt i gruvarna väg. Jag vet inte om jag får en sving. Nej, jag är inte det. Jag är inte för det. Jag tar nog mer råd. Jag tar nog. Skådde du ha det här var till det var bra. Ge får du det här. Vad är det? Grön. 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 Gr